Hej och välkomna till denna blogg som blir typ 3 dagar sen. Jag ber om ursäkt för det, men jag hade väldigt svårt för upp bloggen både tidsmässigt och tekniskt. Det var tekniska problem. Men jag sitter i alla fall hemma hos pappa och jag väver lite. Sen åt jag lite mat. Och sen fortsätter jag väva. Den första, den där. Då kör vi med, du har det 100 för. Ja, det tror jag nu om man får ju nästa. Ja, och nu är jag och pappa ute. Vi ska gå till ICA Maxi. Och även... Vad heter Pinsås? Ja, men kul att ha en som funkar, liksom. Igen. Klåkjöld är nästan slut. Jag har inte kjöld som det kommer. Okay. Jag vet inte. Vem andra? Det vet jag inte. Varför vill du ha det här? Sen efter ICA Maxi var vi och åt på ett ställe, ett tacoställe på vägen hem. Väl hemma igen. Jag sitter och försöker få ihop en mod. Nu är det nästa dag. Jag dricker lite kaffe och kollar på YouTube. Hoppas i alla fall. Men jag gjorde så i morse. Jag gjorde så i morse. Jag gav lite extra mash. Det kolla här. Jag ska visa. Vänta lite. Kom nu. Sen vävde jag lite och sen gick jag och pappa en promenad här. Ja, ja. För hon hade möjligheten eller? Nu är jag och pappa i Nordstan och vi ska kolla i affärer. Hemma igen, jag fortsätter med min mod i Sims 4. Den går ut på att barn i Sims 4, simbarn, ska kunna bli varulvar. Jag har kommit väldigt långt med den, men det är en bit kvar här. Jag frågade igen, så får du upp handen framför mig. Se här. Du måste hitta en Nu är nästa dag, jag fortsätter väva och kolla på, jag tog det SVT. Ja, och nu packar jag lite för jag ska åka hem till mamma idag. Och så åt jag lite och sen körde min farmor och mig till mamma.
hade. Ja. Hemma hos mamma, jag ska sy ihop en väska av ja, det jag vävt och lite till. Vart? Men fråga det då. Här är det snö. Sen åkte jag och mamma till affären. Nu fortsätter jag med väskan och sen blir det dags för mat. Ja, och nu sitter jag och håller på med min Sims-film här. Nu är det nästa dag, jag tar det lite lugnt, klappar katten och så. Och sen blir det dags att göra lite mat. Ja, och nu är jag på väg till affären och ska handla. Sista. Sen fortsätter jag med min Sims-film. Men jag får säga tack för att ni tittade på denna videoblogg. Hoppas ni gillar den, så ses vi snart.